och välkommen till Stenbergs. Jag heter Måne Hylse och är produktspecialist för flerfunktionsmaskiner. Idag som en gemensam workshop med PMA och SCHUNK. Mitt namn är Oskar, jag kommer från PMA Automation i Kristianstad. Vi har idag varit på Stenbergs och premiärvisat ett nytt system för att ladda detaljer i femaxliga fräsmaskiner utan att man behöver ha någon operatör för att köra om mellan tempo 1 eller tempo 2. Detta är premiärvisning i Sverige. Det är ett system från Gressel och SCHUNK. Ett extremt flexibelt system där man kan köra både detaljer och vi kan köra paletthantering. Fungerar även till treaxliga men framförallt femaxliga maskiner. Då. Är ni intresserade av att veta mer så kontakta antingen mig på PMA eller hör av er till Stenbergs så hjälper de er. Yeah, we are here in Stenbergs in Sweden. My name is Tim Janke. I am from SCHUNK, product specialist for walk holding. If you have any further question, do not hesitate to contact Stenberg, our partner, or SCHUNK people worldwide. We are anytime ready to support you for any kind of supporting. Thank you. Hello, my name is Markus Lau. I'm from company Gressel in Switzerland and I am head of sales of all clamping and automation solutions. We show here at Stenbergs our new automation solution RC2, the automation of the future. With RC2 it's possible to produce the workpieces on all 6 sides. This is absolutely unique in the market. You need not so much setup time on the machine. You can produce 24/7 hours, fully automated, and you have reducing your production costs of each workpiece. If you have further questions about clamping, automation or RC2, please contact Stenbergs, SCHUNK or Gressel. We are always open for questions from you. Hej, Anders Soneskog från SCHUNK här. Idag har vi varit på Stenbergs och demat magnetbord. Magnetbord är ypperligt för treaxlig bearbetning. Vill ni veta mer, kontakta oss eller Stenbergs.